Så, då är det dags för avsnitt 184 av Svamppodd. Och det är ju inte vilket avsnitt som helst, för det är ju så att vi i måndags den här veckan visade upp tre stycken nya svampar. Så det är med mitt allra största nöje jag presenterar David. Hallå! Och kan vi bara börja med att tala om ditt efternamn? För det är ju fler än en person som har haft problem att uttala det. Ja, praktiskt taget varenda person jag träffar har problem med det. Ja, men, varsågod nu. Räta ut alla de jobbiga minnena och bara, vad heter du i efternamn? Ja, jag vet ju att folk kommer säga fel i alla fall, men nu gör jag ju ett försök åtminstone. Mitt namn är alltså David Erlind. Det är inte så svårt att säga. Hur nej, kan det är ju inte det. Ja. Vi fortsätter. Vi har också med oss Matilda. Hej. Du har inte heller världens vanligaste efternamn. Nej, det är för att jag hittat på det själv. På riktigt? Mm-hmm. Det är för få som tar sina namn. Och ja, alldeles för många som tycker illa om folk som tar det. Och säger, men det måste vara taget. Ja, men det är coolt. Jag har ju det heter du? Med heter... alviska är det faktiskt. Betyder? Det är det. Det är faktiskt... det pratar vi inte om. Vi kanske ska börja med att fråga, vad heter du efter den? Duvri. Duvri? Ja. Det är säkert någonting snuskigt. Och sen, närmast mig tror jag, rent geografiskt, har vi också Jesper. Ja, eller ja, frågade David, är väl inte så mycket längre bort. Han sitter typ nej, en kilometer det... från mig. Eller? Oklart. Alltså jag sitter utanför ditt hus just nu. Men du heter inget roligt i efternamn. Du heter Karlsson. Jag blir liksom inte roligare än så. Nej, det kan vara ett av Sveriges tråkigaste efternamn. Ja, på det var ju taskigt sagt. Dissar du Jesper det första du gör? Jag är verkligen speciell eller unik eller egen eller någonting annat. Jag är bara... Men nu är du en del av redaktionen Svampriket. Jajamän. Mm. Vi tar ett varv till och så vill jag fråga om smeknamn. Matilda? Oj. Nej, det är väl min mamma som kallar mig något annat, men annars är det bara Matilda. Men det är Matilda, det är inte något Tilda eller Tildamma. Alltså man får gärna kalla mig vid smeknamn. Jag har aldrig haft något. Det har inte fallit sig naturligt att det har blivit så. David? Ja, jag fick. Det gjorde jag ju faktiskt. När jag gick på gymnasiet så hade jag en textkommunikationslärare som var väldigt, väldigt kritisk mot just mig, kändes det som i alla fall. Jag försökte använda målande ord och synonymer som jag inte riktigt behärskade. Och därför så fick jag det fantastiska smeknamnet pretentiös pojke. Och det var ju det som jag senare anammade när jag skulle göra min internetpersona, det vill säga polygonprettot. Så att prettot är väl ett smeknamn som än idag sitter kvar på ett sätt, kan man säga. Men det, du har inte så att säga retire, vad heter det? Pensionerat prettot. Det är polygonprettot som är pensionerat. Ja, jo, men precis. För att jag var ju trots allt ett pretto innan jag blev polygonprettot. Så att jag kände ändå att... Och det insåg jag väl när jag skulle byta Twitter-namn. Så här, men vad 17 ska jag byta till nu? Och sen så insåg jag bara, men fuck it, prettot får vara kvar i namnet liksom. För som sagt, jag är fortfarande ett pretto innerst inne. Jesper, Jeppe, det är också återigen ett tråkigt smeknamn. Jesper. Har du något roligt smeknamn? Idiot, du kallar alltid mina föräldrar mig. Men nej, det gör de inte. Nu vart det sorgligt. Tantfärbror kallar jag mig själv. Men ja, det blir inte mycket mer upphetsande än så. Det får duga för oss. Ja, Gaspar kallar hon mig på jobbet av någon underlig anledning. Men då går vi vidare och så vill jag veta lite om vad ni har gjort innan ni kom till Svampriket, så att våra lyssnare kan få lära känna er liksom från grunden. David? Ja, jag inledde väl min resa som speltyckare. Egentligen, om vi ska gå ännu längre tillbaka, så började det väl på Game Reactors forum.
Och senare när de introducerade möjligheten att göra bloggar även om man bara var en medlem på forumet, så då började väl jag skriva lite om spel och massa annat strunt. Och sen när jag blev 17 så fick jag en praoplats på en lokaltidning som heter 019. Och därefter så ledde väl det till ett frilansjobb då jag kort och gott bara skrev lite om spel någon gång i månaden eller så. Och då var det bara, jag tror vi var 3 eller 4 stycken som skrev totalt. Inte alla samtidigt då, men så här, från och till så var det ungefär 4 skribenter som skrev för den tidningen om spel. Men till sist så var det bara jag kvar, så jag mer eller mindre äger spelsektionen i den tidningen fortfarande. Vilket jag är väldigt stolt över. Om jag får skryta lite. Nej, du fick väl en framsida ganska nyligen? Ja, jo precis. Jag intervjuade en Resident Evil-samlare som bor här i Örebronx, där jag hör hemma. Och de valde helt enkelt att visa upp min story så att säga, eller hennes story mer specifikt, på framsidan av tidningen. Och det var så jäkla surrealistiskt. Trots att jag skriver den tidningen sedan 2012. Så ja, det var väldigt märkligt att se faktiskt. Men ja, det, som sagt, 2012 började jag med det. Men sen så 2013 så bestämde jag mig för att då skulle jag pröva på det där med YouTube som kidsen verkade vara into liksom. Jag säger kidsen, jag själv var väl fan en kid då. Jag är väl en kid fortfarande. Ja, här är jag ju definitivt en kid. Ja, det har ju superyngst. Vi kommer ju inte ifrån det här att de facto så är ju du yngre än Linus. Det känns inte som så. Nej, men det är sant. Vi låtsas ju inte om det. Och vi kommer aldrig prata om det någonsin igen. Men så nej, är exakt. Det. Ja. Ja, det är svårt att greppa, men så är läget. Men ja, jag gick ju då under namnet Polygonprättet på YouTube, och då spenderade jag ju majoriteten av mina videor åt att prata dels massor av skit om spel som folk tycker om, och kanske ännu mer så snackade jag skit om obskyra spel som folk inte visste någonting om överhuvudtaget. Och det höll jag på med i 3 års tid, lite över 3 års tid. Och sen nu i december förra året så kände jag bara att nej, det här kan inte jag fortsätta med. Engagemanget finns liksom inte kvar längre. Vilket kändes väldigt snopet på något vis, för att jag hade ändå jättemånga planer på framtida recensioner som jag skulle göra. Till exempel anledningen till att jag startade kanalen till stor del var för att jag hade en vision om att jag skulle recensera rebooten av Alone in the Dark som kom, jag tror, 2008. Och det gjorde aldrig jag. Så det känns lite snopet att det aldrig blev av. Men jag gav upp på det. Om bara du hade en ny plattform där du kunde, där du kunde recensera spel, David. Och det var ju det som var så fint. För att jag kort därefter så kände jag ju ändå att jag ville ju fortfarande prata och skriva om spel och whatever. Men jag hade ju ingen plattform att göra det. Och sen så kom ju Linus, eller jag kom väl hem till honom snarare, och så skvallrade ju han om att Svampriket skulle börja rekrytera folk. Och då sa jag, men fuck yeah, jag skriver ett mejl på en gång. Då var jag alkoholpåverkad, så jag vet inte riktigt hur jag fick iväg ett mejl som gav mig en plats här. Men jag lyckades i alla fall, och det är jag stolt över. Ja, alltså där till trots, vi kunde ju inte låta bli att titta på det du hade gjort tidigare också. Så det var tur att du hade haft den här YouTube-kanalen. Ja, nej, jo, det märktes inte någonting på det. Jag tror faktiskt att jag skrev e-mailet dessutom. Jag tror kanalen talar för sig själv. Så slapp jag göra det. Ja, det var helt klart så blev du rekryterad. Inte endast, men på grund av dina fantastiska videoinspelningskunskaper kan man säga. Det lät jättemärkligt. Du är med för att du har varit väldigt duktig på att göra video och kan också göra dig förstådd i text, vilket är 2 viktiga delar i Svampriket. Jag tror du skulle säga att det är väldigt svårt att bli förstådd i text. En annan som är lätt att förstå i text, det är ju Matilda. Ja, tack så mycket. Vilken komplimang! Ja. Ja. Vad har du gjort innan Svampriket? Jag är väl ganska ny, skulle man väl kunna säga. Jag råkade bli bestis med en som skriver recensioner och var lite mer inne i den här världen. Och han tyckte väl att, men du, vi provar att starta en podd. Och det gjorde vi.
Sen, och det har vi hållit på med i 1,5 år ungefär. Vad heter podden? Nördar emellan. Vad har den för upplägg ur, så här, jämfört med Svampriket eller Svamppodd? Ja, nu är den ju nedlagd. Tyvärr. Oh, nej. Alltid detta Svamprikets sänkande av Svamprikets förintar spel Sverige. Ja, precis. Ja, precis. Nej, men det var väl mest två kompisar som satt och pratade om vad de spelat, vad vi såg fram emot, vad var nytt. Alltså det som intresserade oss, helt enkelt. Och det var inte bara spel, utan jag älskar ju också film och tv-serier, så jag pratade mycket om det. Och sådär. Så jag, men jag är något nyare än de andra två. Ja, för någon som inte är ny, det är ju Jesper. Nej, jag är ju lastgammal och utdaterad, snubbo. Vart började du din resa då? Ska du ta det från början? Snälla, gör det. För det är en telefonbok. Men du kan ju försöka och liksom vara lite stringent och framåt i ditt berättande. Jag började skriva om spel 99. Och då började jag... Först tog jag några egna stapplande steg på en egen svensk fansite till ett då stekhett spel som snart skulle släppas. Duke Nukem Forever hette det. Duke Nukem Forever var ju stekhett då, 99. Det skulle ju snart släppas. Det blev lite försenat, men ja. Lite försenat? Mm. När kom det? 2000? 11. Var det så länge sedan ändå? Det är jag tämligen säker på. 2011 eller 2012 släpptes det. Ja, det stämmer då faktiskt. Och sen ganska snart efter det så gick jag över till en officiella svenska Half-Life-sajten, Half-Life.nu. Det jag väl var i 2 år ungefär. Och skrev väldigt mycket om Half-Life och väldigt mycket om Half-Life-moddar. Och om man var med på den tiden så kanske man känner mig under mitt andra alias, Skalman XL. Varför Skalman? Därför att när jag... Det här är världens mest corny historia, men det är en historia oavsett. Jag gick på gymnasiet mitt på 90-talet, 95-98, och spelade väldigt mycket spel i datorsalen. Jag gick medieprogrammet på Agnebergsskolan Sinclair i Uddevalla. Vi hade ett tag tillgång till datasalen helt fritt. Körde väldigt mycket Doom 2, Duke Nukem 3D när det kom. Även då Quake-test-versionen som släpptes innan första Quake kom. Och då hade jag alltid Skalman som mitt nick, because of reasons. Och sen så tänkte jag då våren 99 att men nu spelar jag ju på en mycket större och häftigare arena, måste jag ha ett XL på slutet. Det var 1999, det var coolt då, jag lovar. Ja, och jag skulle vilja påstå att tonåringar skulle nog fortfarande kunna tycka att det är coolt. Ja, oh, yeah. Helt klart. Nej, så ja, det blev väldigt mycket Half-Life ett par år. Och sen så gick jag på en sajt som heter Game Reactor, som någon kanske har talat om. Var där i 10 år drygt. Vilket känns smått otroligt. Ja, jag skulle säga att du var väl en av de rösterna som fick mig att börja spela, eller börja skriva och vilja skriva om spel. Jag tyckte att det var fantastiskt roligt att läsa din blogg på Game Reactor. Det är ju bra sjukt det. Ja, det är bra sjukt. Men samtidigt så tycker jag att det är... Ja, om någon hade sagt till mig då för 10 år sedan att vi skulle sitta och göra... Svamppodd hade jag väl inte fanns tilltänkt för 10 år sedan i och för sig. Men att vi skulle sitta och podda ihop då... Ja, det är en märklig känsla. Man ska ju inte träffa sina idoler, säger de ju. Men jag har inte haft någonting emot att träffa dig. Bara det faktum att du kallar mig idol säger någonting om hur illa det ställt är med den här världen egentligen. Men, ja. Jag vet att David känner likadant. Ja, det gör jag. Och jag var livrädd när jag skulle träffa Jesper för första gången.
Ja, men det är ju sjuka i huvudet båda två, höll jag på att säga. Men... alltså, jag minns det så väl. Jag minns det så jätteväl. Jag satte mig i bilen. Jag fick låna min dåvarande partners bil. Och så åkte jag från Arboga. För att det skulle vara spelkväll hemma hos dig. Mm. Och sen när jag kom fram så fick jag veta att de andra hade liksom ställt in. De skulle inte dyka upp. Det var någon som var sjuk eller whatever. Eller hade fått migrän eller någonting. Så då gick jag där liksom ensam och visste att det kommer bara vara jag och Jesper liksom. Den här personen som jag liksom har följt och jag läst hans texter och grejer. Och så stod jag där, ringde på hans dörr. Står det vid en dörr, kär som aldrig förr. Där var Jesper Karlsson och jag bara, hej. Jag kände mig som en 13-åring igen liksom. Det var fruktansvärt surrealistiskt, men det var också väldigt trevligt. Det är helt sjukt, jag minns att du spelade Gears of War 2. Jag tror till och med att det var trean. För jag minns att vi hade den där bajonettvapnet som jag använde. Jag hade aldrig spelat trean, så att jag tror det var därför vi valde att köra trean. Ja. Nej, och jag har ju, när jag slutade på Game Reactor 2012, innan alla idiotiska skandaler som har omgärdat den sajten. Ja, de har kommit upp både en och två gånger, så de kan vi ju faktiskt... Vi skiter i dem. Över. Ja, vi skiter i dem. De är liksom inte relevanta längre. Nej. Okay. Men, var med och sen, var det, sen kom slutet. Ja, mediegiganten slutet. Det är ganska roligt att vi av fyra i den här podden så var vi tre som ändå var med och gjorde slutet. Jag är jättenöjd med vad vi gjorde på slutet. På den tiden som det var. Jag är nöjd med vad vi åstadkom i alla fall i början. Sen är det lite trist att allting bara rann ut. Ja, men till slut så rann det ju ändå till i svampriket. Ja, så jag kan inte låta bli och slå mig för ryggen. Mm. Man kan säga att det här är början på slutet för svampriket. Vi fortsätter. Matilda. Mm-hmm. Jag vet, du var först ut med att skriva på svampriket. I den, nu i alla fall. Du skrev en krönika i tisdags. Precis. Vad är det för någonting du har skrivit om? Jag har skrivit en lite av en kärlekshyllning till min storebror. En lite mer personlig text. Yes. Det är sådana som vi nästan tycker allra bäst om på svampriket. Ja, men jag tänkte att det var en bra introduktion till mitt skrivande. Och dagen efter i onsdags så publicerade Jeppe en text. Mm. Som handlar om... Det här med att fans tar på sig att själva göra remakes och nya versioner av gamla spel. Och... jag tycker att det är tråkigt att säga att allting sånt bara slås ner och att de kanske borde göra någonting eget istället. Och sen David, du ska skriva på onsdag eller torsdag eller fredag. Du har vi inte riktigt, får vi se om det är idag eller imorgon. Mm, ja, men precis. Och du ska skriva att du hatar Zelda, det nya. Nej, vad texten egentligen handlar om är att jag snarare är trött på open world-spel generellt. Inte för att jag nödvändigtvis har någonting emot open world-spel vanligtvis. Jag kan tycka att det finns ett problem med att open world-spel saknar fokus emellanåt. Och det känns som att jag aldrig någonsin får känna att jag är färdig med ett open world-spel. Vilket i och för sig också är charmen med den typen av spel. Ja, men det är så de byggs upp. Du ska ju alltid ha någonting mer att göra i ett sånt spel. Ja, jo, precis. Och det i sig är ju inte nödvändigtvis problemet. Problemet tycker jag är att just nu så är liksom open world-konceptet är ju spelindustrins största besatthet just nu. Allting ska vara open world. Nya IPs, de blir open world-spel. Serier som har existerat sedan tidigare, de blir open world-spel. Som Breath of the Wild till exempel. Så det är väl bara det att jag helt enkelt har tröttnat på open world och känner att jag ska bojkotta den genren helt och hållet under ett års tid. Bara för att se liksom om jag mår bättre efteråt. Det skulle vara så himla spännande att se vad du säger om Zelda innan du gör det. Men det förstår jag ju att du inte vill. Men
För det är, vi ska tala om Zelda sen. Vi kommer tillbaka. Absolut. Och jag kommer spela Zelda. Det kommer jag göra, men inte i år. Jag tycker att vi utför ett ultimatum till David. Han får inte spela Mass Effect Andromeda förrän han har spelat Zelda. Men, nej, så det, kan ni inte göra. Det, då måste jag spela två open world-spel ju. Men är det är två det är för mycket egentligen. Kommer det vara ett open world-spel, Andromeda? Det är ju nästa, alltså det här är också svårt, för vart går gränsen egentligen? Men tydligen så ska ju varje planet som man kan besöka, och jag vet inte exakt hur många de är, men tydligen ska ju varje planet vara alltså mega superstor. Enligt F.E. Karabuda från Aftonbladet så ska ju varje planet vara lika stor som hela Dragon Age Inquisition, vilket jag inte är helt säker på om det stämmer eller om det är hyperbol eller whatever, men det skvallrar ju om att det eventuellt slutar mer åt open world-hållet i sådana fall. Så det blir ju den enda, det enda undantaget jag kommer göra i år, för att jag har väntat så jävla länge på ett bra Mass Effect-spel igen. Så yeah, jag tänker fuska lite. Jag bara spela Zelda först. Bara spela Zelda först så. Nej. Så jo. Jag har inte ens en Wii U. Ja, det har jag ju redan. Men jag har inte en Switch. Det går att spela Zelda på Wii U. Ja, men jag tänker inte köpa ett Wii U, för jag ska köpa en Switch. Ja, det gör du i och för sig helt och hållet rätt i. Yes. Då kommer vi, bara för att då ska vi få lite koll på er, eller vi har fått lite koll på er, men jag tänker jag, vi allihopa spelar Mass Effect, nej förlåt, Overwatch i, efter någon ordning i alla fall. Ish. Så, då, yep. Så ja men ish, vi alla vet vad det är för spel och vilka, ja, vilka karaktärer det är. Så då tänkte jag, Jeppe, vilken Overwatch-karaktär är du? Jag vill ju vara Pharah, eftersom det är min absoluta favoritkaraktär. Men vilken är du? Antagligen är Roadhog. Jag är stor, långsam, klumpig, jobbig och ingen tycker om mig. Nej. Vad snackar du om? Alla älskar ju Roadhog. Nej, men hur många har liksom inte fått en släng av kedjan egentligen? Jo, hur mycket tycker man om honom då? Inte mycket. Men man älskar Roadhog. Jag gillar att skjuta på honom som Saria, för att när han drar kedjan på mig då har inte han någon chans. Då kan inte han skada mig. Så då tycker jag om honom när han dör. Ja, men det är det. Vilken karaktär hatar man inte när man blir skjuten i huvudet av dem? Ja, det är sant. Jag hatar ju, med den logiken så hatar jag varenda karaktär i hela spelet. Jag hatar spelet till och med. Reaper är ju dock alltid värst. Jag har inte så mycket problem med honom faktiskt. Reaper med sin, som ser ut som en, vi har diskuterat det här länge och väl, att han ser ut som en sån gamingstol. Ja, men det är ju så, det är väl, jag lyssnade på det. Jag lyssnade på någon hjärta podcast som ni gjorde typ. Även om du var med i den, det var du kanske inte. Nej, det, de talar om design, så jag tror att det var Anna och Peter och Siri faktiskt. Ja, jo, så var det nog. Om jag inte minns. Och jag tror de nämnde det även där, och det håller jag förstås 1000% med om. Matilda då, vilken karaktär är du och vilken skulle du vilja vara? Ja du, jag skulle vilja vara Roadhog, för han är coolast av alla. Det hör du, Jeppe. Någonsin. Men jag är nog mer av en Mercy faktiskt. Du är en bra Mercy också. Tackar. Vilken plattform spelar du på? PS4 och PC. Okej, men då lär vi ju lägga till varandra, för jag spelar på PC. Ja, men det borde vi göra. Jag fick pensionera PS4:ans Overwatchande, för att jag började spela på PC och insåg att det var ju faktiskt ganska mycket bättre. Det är ju det. Men det är väldigt svårt att switcha emellan. Ja, verkligen. Jag höll på där med det en stund och man blev sämre på båda. Eller hur? Man blir ju det. Men jag tror jag har fått någon sorts balans nu. Vilken karaktär har du som du spelar mest med då? Just nu, det är olika på olika plattformar. På PS4 är jag support all the way och kör mest Mercy. På PC så är jag en Roadhog. Och ibland Lucio om det behövs. Han är viktig i metat i alla fall. Han är ju det. David då? Alltså jag både är och önskar att jag var Sombra. Så är det bara. Hon är inte sådär jätte, eller beroende på egentligen, så är hon väl ganska användbar när man spelar competitive. Men
Jag märker ju att jag får mycket mer stryk när jag spelar som Sombra i competitive än när jag spelar quickplay. Så vanligtvis så brukar jag ju spela som Zarya i competitive. Men det händer ibland att Sombra kommer till jävligt bra användning, i synnerhet nu när Bastion har fått sin mega superbuff som jag har för mig ska tas bort ganska snart. Ja, jag tror också den skulle bort lika fort som den kom. Den ska inte tas bort, men den ska minskas lite. Ja, men bra. Ja, med all rätt. För alltså jag har nästan mainat Bastion den här säsongen hittills. Inte för att jag tycker att det är kul att vara Bastion, men för jävlar vad mycket mer man vinner när man spelar som Bastion. Oh ja. Nej, men så då är Sombra jäkligt skön att ha. För dels så måste man ju då ta i tur med Bastion, men det finns ju också oftast väldigt många sköldar mellan dig och Bastion. Det finns en Reinhardt, det finns en Zarya, det finns massor med karaktärer som står i vägen. Och då är det ju jäkligt nice att bara kunna använda Sombras EMP. Så yeah, Sombra är jag. Då så, vi kommer fortsätta prata om Overwatch, för det har ju hänt och händer ju grejer as we speak. Men nu har vi pratat nog om er. Vi kommer tillbaka till det också, för att vi har en jättefull lyssnarcheck den här veckan. Men vi går in lite på vad vi har spelat senaste tiden. Jag är lite besviken över att gingen inte dyker upp när vi pratar. Det gör mig väldigt besviken. Charlataner. Ni får höra den på torsdag helt enkelt. Yes. Can't wait. Ja, jag får ju höra det typ någon gång efter sommaren. Ja, precis. Jag är ju bara på avsnitt 112. Ni kommer nog få höra gingen redan ikväll om ni vill, för att jag brukar försöka att redigera så fort jag kan. Oh, det gör jag jättegärna. Jeppe? Ja. Du har spelat Call of Duty. Ja, jag är så jävla aktuell. Ja. Det allra första Call of Duty, eller? Nej. Det allra senaste. Men vad tycker du om det? Du är ju en, du är väl en FPS-are, eller har varit? Jag är en stridspits-älskare, om man säger så. Ja. Vad tycker du då om Call of Duty Infinite Warfare? Nja, sådär. Eller hur? Ja, Infinite Warfare, ja, jag kan tänka mig att jag kanske kört hälften. Inget vidare, än så länge. Nej. Inget vidare. Det är, alltså, det är ett jättemärkligt spel. Ja, och ha Kit Harington som skurken. Jag kan förstå att det är poppis bland liksom, kanske den yngre publiken, att man vill dra in folk med den. Men han är väl så där. Han är ju till och med ännu sämre än vad Kevin Spacey var för ett par år sedan. Är han sämre än i Silent Hill Revelations-filmen? Oh, jag kommer inte ens ihåg Revelations. Går det? Tack god gud för att du har glömt, alltså, den. Jag har sett den typ bara för 2 år sedan. Jag kommer ändå inte ihåg den. Jag tror jag bara såg den första, sen har jag inte sett någon mer av de filmerna. Den första är faktiskt bra. Nej. Eller är den där? Mm. Ja, det är den. Den är absolut inte där. Jag kan göra en hel podcast om varför den inte är bra. Okej. Den är inte dålig. Så. Jag känner att... Som en Silent Hill-film, jo. Kolla, ska vi slåss? Vi ses i rutan. Ja, absolut. 5 minuter. Yes. Men... Okej, om du skulle åtminstone ta med dig någonting från nya Call of Duty, vad är bra då? Jag har ju inte kört multiplayern än. Nej. Och av allt jag har hört, jag har alltid, varje år, samma upplägg. Jag spelar alltid kampanjen först, sen går jag alltid in i multiplayern. Så är det, men bara. Men det är väl bara rimligt, så att då får man ju koll på de mekanikerna, nya mekanikerna som finns, så att man lär sig hur man ska göra. Det positiva är väl så här att men nu har man lite grann gått från den här att men nu skjuter vi elaka bruna människor, och sen så skjuter vi människor som låter ryska typ. Det är väl liksom den stora skillnaden. Ja, det är ju inte heller nytt och fräscht. Nej, alltså, som sagt, det har ju pratats mycket om Infinite Warfare är så bra, men nej, det är tämligen svagt. Jag kan säga så här, Black Ops 3 i singleplayern var väl, det är snäppet bättre, men i multiplayern så är det
helt jävla mega bäst. Ända tills de sabbade sönder allt med loot drops vapnen som kom. Jag har aldrig spelat ett Call of Duty med bättre multiplayer-balans än Blops 3. Vilket, eller vad det var inte ens ett, det var väl inte Call of Duty ens förresten, när man, den här flygplatsscenen. Jo, det är Modern Warfare 2 du tänker på, eller? Ja, vilken flygplatsscen? Där man har väl infiltrerat. Ja, No Russian. Ja. Det var Modern Warfare 2. David. Ja. Mm. Nej, det var väl en, jag har inte spelat det själv. Men för det spelet fick väl praise för att vara intressant i single playen. Ja, alltså tvåan hade ju jättemycket problem med att det var ju jättehoppigt precis hela tiden. Och det var lite grann där de introducerade det här att vi måste ha större, fetare, mer bombastiska set pieces som spränger små fliser. Och ja, jag tyckte inte att första Modern Warfare var kul av ur ett rent så här militär häftigt perspektiv, om det nu finns något sånt. Men ja, sen har det egentligen varit Black Ops-spelen som har varit intressanta. Vilket Call of Duty har varit bäst av alla? Första Black Ops. Det är både single och multiplayer. Ja, jag är så himla, jag spelar ju det enda first person shooter-spelet som jag faktiskt har spelat efter någon ordning, det var Battlefield Vietnam. Oj. Det hade inte ens någon kampanj. Nej. Men det har jag spelat jättemycket, men jag var ju aldrig duktig på det. Men, ja. Mm. Och Overwatch då? Ja, och på tal om Overwatch, Matilda, du har testat Orisa. Orisa, ja, det har jag gjort. Åh gud, jag kommer ihåg vad hon hette. I PTR? Ja. Okej, berätta allt om det. För det första måste jag säga att jag var jätteskeptisk till henne. Jag brukar Varför? Inte vara en tankspelare, så jag tyckte det var lite tråkigt. Jag vet inte. Backstoryn är skitcool. Det tycker jag om. Men jag tyckte inte hon såg cool ut. Men jag har motbevisats rejält, kan jag säga. Berätta, hur ser hon ut? Ja, alltså de flesta brukar eller säger ju, vad jag har hört, att hon ser lite ut som typ en insekt. Jag brukar beskriva henne lite som en häst. Alltså hon har fyra ben. Och sen har hon visserligen två armar. Så att visst, insekt, jag förstår grejen. Men jag säger häst. Jag tänker kentaur. Ja, men precis. Det är väl lite så jag... Ja, precis. Och så är hon ju en robot. Vad har hon för... Och sen hon någon sorts minigun, typ? Ja, hon har sin fusion driver. Den funkar lite som Tank Soldiers vapen. Så. Ungefär samma. Automatic, automatic projectile, bla bla bla. Så. Den är som är väldigt kraftfull, måste jag säga. Mycket mer än vad jag trodde den skulle vara. Ja. Sen har hon ju sin vad blir det? Det blir för hennes E om man spelar på PC. hennes ability. Ja, precis. Att hon för en stund minskar skadan hon tar. Och den är väldigt praktisk att använda. Den är ganska lång cooldown. Speciellt som tank. Eller hur? Det är bara att man ska komma ihåg att den finns där också. När man vad spelar. Har hon för Q då? Hon sätter ner en supercharger heter den. Ja. En liten grej som när man är i line of sight så uppas din damage väldigt mycket. Lite som Mercys damage boost fast lite fast starkare. Ja, precis. Så länge du är i närheten. Ja, hur kändes hon då? Kommer hon att funka i metat som de kidsen säger? Alltså vissa tror jag att hon kommer ta Reinhardts plats just för att hon har sin sköld som hon kan slänga ut. Ja, men den, ja precis, fast den står ju still. Precis, den är inte mobil som Reinhardt är.
Så jag tror inte att hon kommer ta hans plats, absolut inte. Men jag tror definitivt att hon kommer klämmas in i metat, det tror jag. Hon är stark som fan och det... Hur mycket liv har hon? Det är en väldigt bra fråga, det har jag inte... Jag satte dig på plats, det var inte meningen. Jag, som sagt, hon är inte ens, hon går live 21, tror jag. Precis. Så nu finns ju att testa på i den här märkliga betatestningsversionen av Overwatch. Precis. Jag har inte för riktigt fattat den, för jag har aldrig varit in på det. Man laddar ner i, när man byter region, alltså vart man är i världen, så kan du välja PTR och ladda ner liksom beta. Ja. Och då kommer alla patchar som de lägger ut liksom tidigare dit för att testa dem. Ja, för att se hur det funkar när man spelar och hitta buggar och sådär. Mm. David då, vad tror du om Orisa? Jag tycker att det ska bli förbannat spännande att se om, för det är ju som Matilda sa att det kan ju eventuellt bli så att folk ibland kommer byta ut Reinhardt mot Orisa liksom. För att hon är ju ett ankare kan man säga, på samma sätt som Reinhardt är. Men det ska bli intressant att se om folk faktiskt kommer byta ut Reinhardt eller om de rent av kommer spela med båda två. Vilket i sådana fall skulle bli skitirriterande, för då kommer det bara vara en massa sköldar precis överallt till sist. Men ja, det är en jäkligt spännande hjälte. Det är ju inte Doomfist som jag såg fram emot att få se, med tanke på att enligt hans karaktärsdesign så liksom det skvallrar ju lite om att han kommer ju vara en lite mer närgången hjälte som kanske slåss mer än att han skjuter, vilket lät som en jäkligt spännande grej för det här spelet. Orisa är ju liksom ännu en hjälte som skjuter på lite längre avstånd, så det är väl lite trist så, men ja, jag spelar ju tanks ganska mycket, så det ska bli förbannat spännande att testa henne, för jag är jättedålig med Reinhardt, så det ska bli kul att spela som en Reinhardt-aktig tank. Som faktiskt ska skjuta på långt avstånd. Reinhardt var min första main. Sen har jag blivit jättedålig med han, tyvärr. Jag läste någon innan de utannonserade Orisa, så läste jag en jättespännande tanke om, vad heter hon som har byggt Orisa? Den lilla elvaåriga tjejen. Ify? Ja, precis. Effie eller Effie eller något liknande. Ja, just det. Precis. Att det var att man skulle då spela som henne, men att hon inte skulle vara på Battlefield, vad heter det på svenska? På slagfältet. Precis, att hon inte skulle ha på slagfältet. Utan istället att hon skulle ha någon form av RTS, alltså realtidsstrategi funktion på det här hela. Och sen liksom kunna placera ut robotar istället. Vilket jag blev så himla såld på den idén, att få in en karaktär som är helt och hållet olik alla andra karaktärer. På samma sätt som många redan är, fast vridet till 11. Men det verkar ju inte som att det blir, tyvärr. Nej, alltså det hoppades jag också lite på, för det hade varit fruktansvärt coolt. Men sen var det väl hela det här med barnsoldat-tänket som kom. Yes, och precis. Jag förstår dem helt att de inte har henne där. Nej. De hade dessutom blivit tvungna att höja åldersgränsen på spelet, eftersom att då skulle man ju plötsligt kunna liksom skjuta på barn och grejer. Ja, liksom. Precis. Det kanske inte riktigt är okej. När man hörde om det så bara, vad coolt, och sen bara insåg man, det här är inte helt och hållet genomtänkt om det är så det är. Och det nej, var precis. Ju absolut inte så det var. Men det är, iffy blev det, och inte effy. David, du har spelat Night in the Woods. Yes. Det ser ju jättemysigt ut. Ja, det gör det. Ja, och det, tyvärr är det så jäkla svårt att prata om det här spelet utan att liksom klämma ur sig varenda möjliga klyscha som folk slänger över just såna här typer av indiespel liksom. Men kör på. Vi sätter ett pling på en klyscha. Ja, så ni som sitter där hemma, ni kan vara med och räkna upp alla.
Men ja, Night in the Woods är ju då lite mer av en interaktiv berättelse snarare än ett spel som har liksom, jag höll på att säga gameplay. Det har ju gameplay naturligtvis, men det handlar ju mycket mer om att man faktiskt ska gå runt och prata med karaktärer och så vidare än att man ska strida eller whatnot. Men okej, om vi tar det från början. Spelet handlar om en karaktär som jag tror namnet uttalas Mei. Mei är en katt. En mänsklig katt, en anthropomorphic, är det så det heter? Där det är typ en, ja, ett djur med mänskliga drag liksom. Antropomorf. Ja, men precis. Och det är alla karaktärer i det här spelet. De är inte katter allihopa, men de är olika typer av djur liksom. Och Mei har återvänt hem efter att hon har droppat ur college. Och spelet handlar väl egentligen till stor del om att du ska återupptäcka din hemstad liksom, och hänga med dina gamla vänner, se vad de har för sig numera, försöka connecta med dem igen och så vidare. Och medan allt det pågår så är det väl lite av ett mysterium som startar när en avhuggen arm hittas utanför ett café i stan, som man får peta med en pinne för övrigt. Det är det var, spännande det, gameplay. Inte, det är väldigt oklyschigt. Ja, jo, den biten är ganska oklyschig, det kan man ju säga. Jag hade en lumpen kompis som hade en ninja tatuerad som petade på en fisk. Död fisk. Lite... Okay. Ja. Jag vill ha ett helt spel om den tatueringen, känner jag. Nej, men ja, så det är ju väl liksom vad spelet går ut på. Och vad spelet gör som allra bäst är ju just det koncentrerar sig allra mest på. Och det är ju dialogerna. Det märks väldigt tydligt att de som ligger bakom det här spelet antagligen har hämtat ganska mycket från sina egna liv. För att det finns så många anekdoter som karaktärer drar och så många dialoger som känns, alltså, jävligt genuina ändå. Och det blir förvånansvärt mörkt emellanåt, och då kan man fatta varför spelet har den här lite tecknade barnprograms utseendet. För att om det här skulle liksom se mer realistiskt ut, så skulle det här bli världens största deppfest antagligen. Men ja, det som du sa i början, det är ett förbannat mysigt spel. Vad är det för... även om det inte har... Ja. Plattform, tänkte jag på. Det är PC, PS4 och gud, är det till Xbox One också? Det vet jag faktiskt inte. Ja, men det, vad spelade du på? Jag spelade på PS4. Ja. Det är kul att nämna också, det finns faktiskt ett spel inuti spelet som man får tillgång till när man har fixat Mays laptop, som hette, jag tror det är Demon Tower? Är det Frog Factions 3? Ja, exakt. Nej, det heter någonting med Demon Tower, någonting sånt. Och det är typ en Binding of Isaac, Hyper Light Drifter, play-alike typ. Som faktiskt var riktigt bra, och jag blev nästan lite ledsen över att det inte var hela spelet. Men där har vi någonting extra. Lite sådär fint som man kan ägna sig åt om man nu eventuellt skulle tröttna på dialogerna i spelet, vilket jag inte tror att man gör, för att det här tillsammans med Resident Evil 7 är nog en av de bättre spelupplevelserna jag har haft hittills i år, skulle jag säga. Jag vet inte om det är så här Game of the Year spel riktigt. Du har inte blivit Ludde än, så att säga, som skriker goti så fort han får spela ett bra spel. Nej, jag skriker väldigt sällan goti. Det skulle faktiskt förvåna mig om jag kommer skrika goti en enda gång i år. Men ibland har jag tur. De senaste 2 åren har jag haft väldigt stor tur. För förra året blir det väl... Ja, då kom ju Undertale. Och då skrek jag högt som tusan. Och sen kom Overwatch förra året. Och då skrek jag ännu högre antagligen. Men det är du har ju ändå, det är ändå spännande att Overwatch, för du har ju lite som i din persona, kanske den har backat, men att du gillar ofta, inte alltid, vet inte hur jag ska fylla. Du, oftast gillar du inte de spelen som alla andra gillar. Nej, precis. Så det är extra roligt för mig, för jag har ju blivit överraskad båda de gångerna liksom. Jag trodde ju inte att jag skulle falla pladask för Undertale till exempel, men nog fan gjorde jag det. Och sen så är jag inte direkt en sån person som brukar spela jättemycket online multiplayer, framförallt eftersom att jag blir svinförbannad majoriteten av tiden. Jag prövade att spela Star Wars Battlefront till exempel. Det var inte en jättetrevlig upplevelse
mestadels. Men sen kom Overwatch och jag bara okej, det här känns lite som Team Fortress 2 och det tyckte jag om, så jag ger det en chans. Och bam! Fantastiskt jävla spel som jag fortfarande inte kan sluta spela. Hela meningen med att spela FPS online är att bli förbannad. Jag vet att jag är... Det hör ju till. Ja, jag är ju konstant arg när jag spelar online. Men är inte du, konstant arg oavsett? Pratar vi i kör, David? David, från det mysiga i Night in the Woods. Snälla berätta om Date Ariane. Jag har ingen aning om det här. Det här har jag inte googlat på. Jag vet, det enda jag vet att du skrev att du hade spelat det, citat, väldigt obehagliga datingspelet Date Ariane. Mm-hmm. Och då blev jag fascinerad och bara, ja, men berätta om Date Ariane och varför det är så obehagligt. Ja, det först och främst, så om jag kommer ihåg det här rätt nu, så var det från början ett spel som släpptes år 2004, så det här är verkligen inte nya grejer, men så har de väl med tiden typ patchat det och grejer och gjort att det ser lite snyggare ut och så. Och det är ju en dating sim, en väldigt kort sådan, eftersom att det utspelas egentligen bara under en och samma kväll, en och samma dejt. Och då kommer du hem till hon, jag vet fortfarande inte hur sjutton jag ska uttala hennes namn. Är det Ariane eller Ariane? Skitsamma. Man kommer hem till henne och det är ju uppdelat i stillbilder allting. Så majoriteten av tiden så får man se den här 3D-modellen som någon skapade och sen plåtade liksom. Och hon är så obehaglig. Det är så svårt att beskriva bara med ord, utan det här får nästan folk googla på själva liksom, eller eventuellt spela spelet om de vågar. Men det, ibland så blir det väldigt obehagligt, och från början så var jag bombsäker på att spelet skulle ta en jättedramatisk vändning och så skulle det visa sig att hon var en seriemördare. Så var det inte. Däremot så hade vi sex 3 gånger. Spoiler. Det var nästan värre. Spoiler. Det var faktiskt så mycket värre än att hon skulle vara en seriemördare. För det är den enda gången i spelet som det finns animationer. Oh my. Och ljud för den delen. Eller ja, det finns lite musik om man sätter igång stereon. Men ja, det inspelade ljudet och de animationerna, det där är saker som kommer sitta fast i mitt minne resten av mitt liv antagligen. Och jag... ja, nej, fy. Det här... Kan prata om någonting annat? jag tycker det här med date-simulatorer är intressant. Hur många sådana finns det? Är det en genre som en finns? En miljon finns det. Det är definitivt en genre. Och det finns ju spel som faktiskt gör det där rätt bra. Jag är ju så här överlag emot spel som använder liksom sex som något form av pris på något vis. Det känns sjukt sunkigt och pubertalt framförallt. Det är verkligen så här... En tonårig pojke gjorde det här spelet typ, och det märks. Sånt är jag inte sådär jätteför direkt. Faktum är att jag kommer göra en video om just ämnet, så håll utkik efter det. Men ja, det finns ju faktiskt exempel på bra sådana spel också. Till exempel Hatterful Boyfriend är ju ett fantastiskt jävla dejtingspel som i och för sig är det för att det inte finns något sex med och att människorna har bytts ut mot duvor. Ja. Yeah. Mm-hmm. Såklart. Klart. Ja, du är den enda människan på en akademi för duvor, begåvade duvor. Jag tänkte precis fråga, är de också antropomorfa? Nej, de är duvor. Men nej, Hatterful, jag ska bara gissa, det låter japanskt. Ja, ja. Men det är det. Är det lagligt med tiddrag i Japan? Men det är ju det som är grejen, de har ju aldrig sex och de kysser ju inte varandra eller så, utan det är ju väldigt sådär, det är därför det är så gemytligt, för det känns verkligen som att de bondar ju verkligen på ett väldigt emotionellt sätt. Jag har också spelat det finns inget sex involverat. Ja, men visst är det bra? Nej! Nej! Va? Men vad, jag förstår inte, du går på en skola och dejtar... Alltså fåglar. Duvor. Ja. Men hur, då, vet, det är alltså vanliga vingar. Duvor. Ja, de kan prata. Okej, så de är i alla fall sentient på något sätt. Det är de. För det finns en hel backstory som är sjukt mörk, där det typ släpptes lös någon form av
jag tror det skulle vara ett virus egentligen, men sen så gjorde det de sentient och grejer, och sen så har mänskligheten mer eller mindre dött ut, så du är en av de ytterst få människorna som finns kvar på jorden. Men okej, okay. Är de frågan stora eller är de storlig? Är de, alltså, har de duvstorlek eller är de stora? Jag tror de är duvstorlek, men jag är inte helt säker. Jag har tolkat det som att de är stora, ja. Det kan vara så. Jag tänker inte utesluta det alls. Jag vill att det ska vara så. Jag tänker på det här, den här klassiska: vad vill du helst slåss mot? 100 ank stora hästar eller en häst stor anka? Gud, vad obehagligt. I synnerhet om de är kåta. Nej men David, tänk att vi alltid ska komma dit. Apropå dating simulator så har jag faktiskt spelat en, kommer jag på. Men den är bra. Oj, på shit. Riktigt. Men det hade väl boyfriend också? Ja, men alltså okej, förlåt. Det har jag inte spelat, så jag vet inte om det är bra. Men Save the Date. Ah. Det låter bekant. Matilda, har du spelat det? Jag känner igen det. Det kan ha jag gjort tror, det. Jag tror att det här är gratis till och med. Jag tror att det är du Save the Date typ.se eller inte se.com eller vad som helst. Googlar man på Save the Date så save tror the jag... Save the date.internet. Ja, ah, precis. Visst är det när man sitter och röker så har man typ så en kall köttfärslimpa framför mig, så undrar man för dejten aldrig kommer. Nej. Va? Okej. Ja. Tänker jag på ett annat spel. Det gjorde too real. Nej, du tänker inte. Du tänker inte på fasad. Nej, jag tänker på Save the Date. Ja, jo, ut, det har jag spelat, Glenn. Det har jag gjort. Det går ut på du börjar med att det är också bild, det är stillbilder. Det är ingen grafik som rör på sig. Inget animerat utan bara stillbilder. Och så börjar det med att telefonen ringer. Du sitter i ditt rum, telefonen ringer. En tjej. Du ska bestämma en date. Okej, vart ska vi ses? Du får välja mellan tre restauranger. Du väljer en restaurang, åker dit. I princip det första som händer är att din date dör under hemska former. Nice. Oavsett vad du gör, det spelar ingen roll. Du får game over, spelet börjar igen. Och så det här, samma sak händer en gång till. Oavsett vad som händer. Men sen så under tiden om du gör några såna här rullningar och fortsätter, så märker du att det händer någonting här. Det är axo slightly så ändras de här textprompterna som du kan välja på. Och sen så märker du snart att det går att komma vidare ifrån det här första horribla döden som din date får uppleva. Och det här vill jag minnas var fantastiskt. Alltså bland de, om jag säger, för att vara så enkelt, så litet och så gratis, så var det hur bra som helst. Det låter ju jättenice, det måste jag kolla upp. Det är alltså så gratis. Vad sa du? Det är alltså så gratis. Så gratis. Så gratis. Ja. Det är inte bara gratis, it's so free. You can't believe it. You would not believe. I can't believe it's not unpaid. For free. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Jag tänkte jag skulle prata lite om Zelda. Men det... Får jag bara säga en enda grej om Hatoful Boyfriend, ja, som inte har sagt den? Ja, det är klart du får. Ja, jag vill bara berätta det att när man väl har dejtat varenda duva och fått alla sluten, vilket jag har gjort. Såklart. Det tog fruktansvärt lång tid och det var inte så kul. Men jag gjorde det för att jag ville låsa upp det alternativa spelläget som... Åh gud, vad heter det nu igen? Ja, skitsamma. Det är en alternativ kampanj i alla fall. Och den inleds med att huvudrollsinnehavaren som du spelade som, den personens huvud hittas i en låda. Nice. Och det var allt jag ville säga. Ja. Spoiler. Kan man kalla det också. Ja, jag hade någon sorts tanke om att vi skulle snacka om Zelda. Men det är ingen av er som har spelat Zelda. Nej. Och det skulle bli att mig, jag sitter här och skriker för att det är så fantastiskt. Så jag väntar tills nästa gång. Då kanske jag kan prata med Anders eller någon om det. Så jag kan dela det här skrikgråten över hur bra det är. Men någon annan istället för David som hatar öppna världar. Det låter vettigt. Och Zelda framförallt. Istället för att prata med oss är det liksom fågelholka som bara... du tycker väl om Zelda?
Jag hatar, alltså, vissa Zelda-spel gillar jag. Det är ju omöjligt att gilla alla eftersom det finns liggande åtta många. Matilda då, gillar du Zelda? Ja, det gör jag. Hur långt är du ifrån att skaffa en Switch? Med tanke på att jag är student så väldigt långt tyvärr. Just det, du är sån där, du går ju på mina fotspår, höll jag på att säga. Ja, det gör jag. Det var bildligt talat såklart, för du började ju långt innan du... hur länge har du läst? Vad är jag försökte komma till? Jag har läst... Gud vad jag inte kan prata. I fyra terminer har jag gjort. Så. Och du läser till förskollärare, du med? Det gör jag. Det är ju också en av anledningarna till att vi tog in dig. Därför att vi kände att nu när Ludde har slutat jobba som förskollärare behöver vi ju ha in en till. Förskolläraryket. Precis, som håller koll på alla. Mm. Hörrni, vi har fått in jättemånga brev till våran brevlåda, så om vi ska bli klara någon gång idag så gör vi så att vi går över till brevlådan. Vad kallade du mig, sa du? Nej, jag kallar det för Ludde. Ja. Det är mina, jag måste säga, det här har jag mörkat väldigt, väldigt väl i Svamppodd. Jag har varit med ganska länge nu. Jag är nästan analfabet när det kommer till att säga rätt namn. Är det så? Ja, alltså, i förra veckan så stod jag och ropade åt ett barn som jag tyckte skulle, inte att jag är arg eller någonting, men jag ropade. Jag ville ha liksom det här barnets kontakt. Glenn bara brukar skrika mot kids. Såg jag ropade, vad jag trodde var det här barnets namn då. Ropade, reagerade inte. Så började jag bli, varför reagerar barnet inte? Och så bara, en liten stund så bara, ser jag bredvid mig så står det barnet jag står och ropar på. Det namnet står ju bredvid mig. Jag står och väntar. Och så jag det var fel namn. Är det så att du inte så här ser ansikten? Typ? Det gör jag. Jag är väldigt bra ansiktsminne. Men namn, jag kan stå och liksom verkligen använda fel namn. Och inte märka det överhuvudtaget själv. Jag kan kalla mina... Ja, men så kan jag också göra. Ja, men det händer alldeles för ofta och alldeles för hårt. Det har jag från min älskade mormor. Hon var likadan. Men hörni, det var så här. Vi har fått en fråga av T4. T4 was here. En väldigt frekvent kommenterare. Han undrar om vi ska prata om de lite mer udda Switch-spelen. Och då säger jag nu att vi kommer förhoppningsvis, jag och David och Jeppe, vi kommer förhoppningsvis streama Switch på söndag. Mm-hmm. Hoppas vi. Och jag hoppas då att vi ska kunna streama Vroom in the Night Sky, precis som T4 då önskar att vi ska prata om. Så jag säger, håll koll på Svamprikets Twitch-kanal. Så får du förhoppningsvis se Vroom in the Night Sky på söndag. Har ni kollat något på det? Nej. Inte alls. Jag vill bara spela snipperclips. Det ska vi göra. Det ska vi definitivt spela. Men det här blir våldsam. Det här Room in the Night Sky. YouTubea det. När vi är klara här. Och jag vet inte, förfäras eller förälskas i hur fantastiskt dåligt det ser ut. Oj. Ja. Det här låter som någonting för mig. Ja. Vet ni hur... Kommer ni ihåg eller vet hur... Superman 64 såg ut. Ja. Mm. Mm. Kommer aldrig glömma. Där. Så ser det ut. Oj då. Fan vad nice. Det är helt bizarrt hur dåligt det här spelet ser ut. Och nu har inte jag spelat det, så jag kan inte svara mig jättemycket. Men förhoppningsvis så kommer vi spela det här på söndag. Det låter ju jättemycket att se fram emot. Jag blev genast mycket mer peppad än vad jag var innan. Och jag skojar inte ens. Så länge det enda problemet är att ingen av oss har streamat genom någonting annat än PS4-ans inbyggda. Så vi måste stå där som aporna i 2001 Space Odyssey och liksom slå med våra påkar på våra prylar. Så att vi bara hoppas att det blir att fungera. Ja. Om vi bara kan komma över det hindret, då ska det nog ge sig. Vi fortsätter. Ja. Datorn är Zoolander. Så kan man också göra. Det är bättre liknelse på ett sätt. Men det är ju precis samma. Den är jag vet. Men den är kanske lite enklare för inte gamla människor att fatta.
Jag har sett 2001. Ja. Thank you very much. Ja, det finns mer fler människor än dig, David. Jag inte om... Nej, det gör det inte. Okay. Vi går vidare. Jag är the center of the universe, thank you. Nu går vi vidare. Sluta kivas, barn. Quid, våran, den fantastiska Daniel, undrar vilken våran favoritmat är. Eller våran, eran. Jag tror det är eran favoritmat, inte min. Ska vi börja? Jeppe? Jag säger antingen min egna korvstroganoff eller kebabpizza med extra sås. Och det ska vara tjock, mustig sås. Den ska vara blandad. Det ska inte vara den här röda helvetessåsen som finns på vissa ställen. Är det röd sås på ett ställe, då går jag bara. Men är det inte det? Var det inte länge sedan man såg den där röda tomatsåsen? Nej då, nej då, den finns. Nej, den finns. Ja, vart då? På dåliga ställen. Ja. På Öland. Nej, i Örebro också. Det ska vara tjock. Man ska liksom avsky sig själv när man äter klart. Man ska liksom vara alldeles blank. Man ska vara som täckt av en hinna. Tänk om du tar så här 18 sprayburkar med hårmedel, så sprayar du en hel människa full med det där. Så blank och fin blir du efteråt. Då har du ätit, det gjorde jag på högstadiet. Då har du ätit en ordentlig kebabpizza med extra sås. Du, apropå kebab, Örebro och extra sås. Det fantastiska stället vid Svampen. Mm-hmm. Där man, när man köpte en kebabtallrik så fick man en tekaka. Ja, en tekaka. Det är, ja, alltså en brödbit, alltså en, ja, en helt why vanlig te. Ja, men det är gott. Ja, det är så här. Det är gott. Ja, men det är gott. Det är, det är skitsamma varför. Anledning nog. Vad som är viktigt att veta om Svampen, som Svampen är ju ett vattentorn i Örebro. Under Svampen så ligger ett litet skjul. Går man in i det skjulet så bör man ha tagit en stelkrampsspruta. Men gatuköket heter Svampen. De kommer att bygga nytt nu, så det kommer att bli vackert och fint. Säkert och, mycket sämre. Det kommer inte alls smaka lika gott längre. Precis. Det kommer inte vara den ingrodda snusket av självdöd häst som man liksom har hyvlat grovt. Och i här så är alltså stans bästa kebabtallrik. Det finns ju vegetariskt alternativ med räkor. Det säger att de vet precis vad vegetarianer heter. Oh ja. Och det är tjocka pommes frites, riktigt tjocka pommes frites. Och det är jättemycket av allt och det är jättetjock sås. Och under där, tyvärr så, du har ju bytt ägare, så tyvärr så ligger inte tekakan kvar. Men det man använde tekakan till var att när man hade ätit upp all den här maten, man hade liksom så här ångest och smärtsvettningar. Och man liksom så här, man kunde inte gå dagen efter. Well, that's it. I'm done. Whew. Here come the meat sweats. Då tog man liksom den här tekakan och sen så med dallra, skakande hand så liksom moppade man upp resten av den här såsen. För man grät heller, man såg heller av sitt finger än lät den här såsen förgås. Alltså, såklart. Jag har aldrig hört Jesper så passionerat som när han pratar om kebabpizza. Det är så vackert. Jag gråter faktiskt. Det är fantastiskt. Ja, det är. Get you someone who can talk about you the same way I pratar om. Ja. Det är ja, fan goals. Då vet man att man har hittat Gud, det. Gud, ja. Jajamän. Matilda, mm-hmm, om du svarar någonting annat än Ölens kroppkaka, då kommer jag vara tvungen att, ja, jag kommer gråta. Okej, okay, Glenn. Ja. Jag tycker inte om kroppkakor. Nej. Jag gör inte det. Åh, det är ju en fantastisk maträtt med grädde och lingonsylt. Nej. Det är faktiskt. Men okej. Okay. Nej. Men okej, okay, du tycker inte om det. Det är helt okej. Okay. Man måste inte tycka om kroppkaka. Men vad är skillnaden på kroppkaka och palt? Palt är gjord med bara kokt potatis och kroppkaka är gjord med rå och kokt potatis. Okej, okay, så det jag är har fått som den frågan innan. Det är lite samma skillnad som på råraker och raggmunk då. Precis. Ja, men okej, förlåt. Vi skulle inte prata om vad ni inte tycker om. Matilda, vilken är din favoritmat? Alltså jag älskar ju mat i alla former förutom kroppkaka då. Det är ett bold statement att säga du älskar mat i alla former. Ja, och det gör jag inte, för att de flesta kallar mig jättepetig. Men jag anser att jag gör det. Men
pasta är min grej. Bara pasta? Alltså, alltså pasta med röror och pasta med, alltså allting. Bara grunden är pasta så är jag game. Jag såg framför mig hur du hade liksom du har världens största pasta kokare och så bara häller du i ett kilo snabbmakaroner och så när det har kokat så bara sätter du och äter det rakt i grytan. Inget på. Alltså, när det är knapert som den student jag är, då kan det hända. Det är inte omöjligt. Och jag har inget emot det heller. Så, men... Vi får starta en Patreon till dig som bara blir Duvris mat Patreon. Duvri, ja. Förlåt. Duvri. Ja, det är Duvri. Duvri, det är, alla säger olika. Så det gör okay. Det är som Davray. Det är som David Erelind. Ja, Ärenlid. Jag förstår inte hur Erelind. Ärlid. Alltså du, varför lägger de till? Jag vet inte. Det har varit ett livslångt mysterium. Ja, men det är så här, jag tror att de flesta tror jag kan uttala det utan problem, men att stava skiten, det är fucking omöjligt för människor. Nej, för jag kommer ihåg när vi pratade om det här första gången när vi träffades, så förstod jag inte, för jag tyckte det var så märkligt, därför att ja, men det står ju er. Ja. Vad är det? Det är ju inga konstiga kyrilliska bokstäver med som man inte kan uttala. Jag tror att det är H-et som gör folk förvirrade. Jag tror jag har knäckt nöten. Ja. Ja. Det är egentligen ingen som har problem att säga eller skriva eller rista eller tälja Davids namn. Han säger bara att det är det. Åh. Varför skulle jag... För att verka mm. Varför skulle jag ljuga om en sån sak? Det är det absolut tråkigaste saken att ljuga om. Precis så. Alla som har någonting att ljuga för. Det är så, varför skulle jag ljuga om det? Men det är ju en astråkig lögn. Det är tråkigt. Jag vet nog. Jag hade ju ljugit om någonting mycket roligare i sådana fall. Som att, nej, jag kommer inte på något. Ja, det låter ju som någonting en lögnare skulle säga. David, vilken är din favoritmat? Spelar en roll om jag svarar? Ni kanske tror att jag ljuger. Vi får väl se. Nej, men det här är jättesvårt. Jag skulle vilja säga antingen plankstek eller praktiskt taget vad som helst som har gravad lax. Eller så skulle jag säga el maco, för att det är en maträtt, eller snarare en burgare mer specifikt, som jag har ungefär samma känslor för som Jesper har för kebabpizza. Alltså jag vill ju dö efter att jag ätit upp den. Jag vill ju egentligen vara vegetarian eller vegan, men det är den där burgaren som hindrar mig typ. Vilken tur att den inte finns att köpa. Ja, jo precis. Men jag har också någon sån märklig märklig nostalgi till den där jäkla el maco. Jag tycker den är inte egentligen jättegod. Men jag kan inte låta bli och när jag äter den och köpt en sån där, bara känna hur det kändes när jag var på McDonald's och fick en liksom en el maco när man var typ precis så gammal som man var när man gick ifrån att äta Happy Meal. Ja, men alltså en el maco, det är som att ha Disneyland i munnen liksom. Så känns det. Men det är det är också märkligt att du tycker så hårt om el macon, för det är ju väldigt få, alla äter ju på McDonald's tyvärr. Typ. Inte alltså om du äter kött så är det så här, ja men McDonald's. Ingen hatar det, men ingen älskar det heller. Ja, men har jag fel? Jag vet inte, som hatar McDonald's. Jag tror inte att det är supervanligt här i Sverige i alla fall. Jag tror faktiskt att McDonald's är mindre omtyckt i hemlandet faktiskt. Ska vi göra så här? Ska vi ha den här diskussionen nu om McDonald's, Burger King och Max? Vinner. Max vinner. Så. Vi säger så, vi tar det här på någon meetup någon gång. Gärna en retroresa meetup till exempel, när publiken kan vara med också. Så kan vi ha någon sorts omröstning i vårat community. Istället så går vi vidare och så frågar vi en fråga direkt till Jeppe. Ja. Jag vill veta hur i helvete man får ett så episkt skägg level 99 som du har. Det är Emil Roxell som frågar.
Jag vet inte. Eller det vet jag, mycket hormoner. problemet det är ingen hur man quick fix med andra ord. Nej, alltså grejen är så att jag började raka mig när jag var 12. Jag har alltid varit ganska hårig. Grejen är att när man har ett sånt här skägg så får man vara väldigt beredd på att det växer hår överallt. Alltså överallt, handflatorna, precis uppe i pannan, inne i munnen, liksom, ja, det är hår överallt. Ja, visst, din kropp är inte strömlinjeformad. Nej. Den är väl snarare gjord så att luften ska passera igenom. Va? Ja, nej. Vad betyder det ens? Man ska ha lustiga hormoner så att man får hår överallt, då får man säga. Okej, det är medfött alltså. Ja, jag har inte tagit något. Maybe he's born with it. Maybe it's Maybelline. Maybe he's born with it. Maybe it's Jeppes skägg. Ja, men då tackar vi för det svaret då. Och sen så går vi vidare till Daniel Hagdal som undrar, vilken typ av RPG-värld skulle ni kunna leva i och hur länge skulle ni klara er? Om ni klarar er länge, blir ni den där onda krigsherren som tar över världen, eller blir ni den där bonden som bannar alla som kommer och tar er skörd? Vi får bestämma utgången, hur det går helt själva, men vi måste välja någon värld, alltså till exempel Skyrim. Eller alltså jag hatar ju spelvärldar generellt, så att jag skulle ju bara åka till Silent Hill och dö direkt. Det var vilket o... Jag vet inte ens vart jag ska ta vägen. Det är ju jättetråkigt. Ja, David. Jag tycker den, alltså, någon spelvärld no måste offense, du tycka om. Men jag tycker den frågan är så tråkig. Nämen. David, du måste välja en öppen spel. Åh nej. Nu tänker jag avgå. Det måste ju finnas någon värld. Om vi tar bort det här med RPG då, så tänker vi bara för en spelvärld. Vilken är den vackraste världen du har sett i ett spel? Alltså bara visuellt, om vi enbart utgår från det. Ja, om det får dig att tycka lite bättre om frågan. Ja, nej men då kan jag gå med på att välja någonting. För att jag känner ofta så här, när man får en sån där liknande fråga, så är det ofta så här att det finns jättebra spelvärldar, men det finns ungefär 80% fler downsides än vad det finns upsides liksom. Men om man ska enbart utgå ifrån hur de ser ut, så skulle jag väl antagligen säga typ galaxerna i Mario Galaxy kanske. Ja, vill okej, men jag vet inte vad de heter. Det finns jättemånga. Jag har inte spelat det. Nej, på, men alltså det stod inte jag har spelat det sedan 2009. Men jag tänkte bara vilken sorts värld, inte om vi tänker på sandvärlden eller om vi någon sån här, vad heter den, dusty green, när de här kaninerna. Den är ju typ den finaste. Jag tänker tro på dig där och så säger jag den sistnämnda. Okej. Och vem skulle du vara där då? Du skulle vara en liten sur gubbe som sitter i ett hörn och säger, ja det var ju vackert, men det är ju roligt. Jag skulle ju göra mitt allra bästa för att bli nästa Waluigi. Så känner jag. Ja, men det får väl duga. Matilda? Alltså jag älskar ju Skyrim. Så jag hade ju bott där. Och för, alltså, mest troligen hade jag ju alltså, superdött. För att jag är inte equipped att leva i den världen. Men om jag hade fått vara kvar länge, så hade jag ju såklart varit en ond krigsherre. Fy fan vad coolt. Vilken stad hade du valt då? Oj. Du behöver strunta, om vi försöker komma ihåg. Det finns ju Whiterun i mitten, som är lite som den här Rohan. Vad heter Rohan-staden i Rohan City? Nej, jag har ingen aning. Nej. Alltså heter den, Jeppe. Ja, men det är väl lite som Whiterun. Sen har vi ju dvärgarnas stad, Markarth, som ser ut lite som någon form av någon stenstad. Jag kan inte titta på någon. Moria. Och sen har vi Moria. Ja, men precis. Där fast om man vänder ut och in på Moria. Så att stenarna är på utsidan istället för i. Där Makes har du Markarth. Sen har du Riften, där alla de här tjuvarna. Ja, och jag tycker om Riften. Du skulle bo i Riften? Riften är rätt nice faktiskt. Ja, jag tycker om den. Det är alltid där jag köper hus. Man får hålla hårt i sina små slantar bara. Ja, det får man. Skulle du vara en ficktjuv också då, eller? Alltså man får väl vara huvudtjuven, den
som har hand om alla andra tjuvar. Det hade varit nice. Men får vi börja i botten? Nej. Jag börjar nej, på toppen med en gång. Du som man ska, vet du, sådär, fängelsefilmer och sånt. Ja. Man går ut på gården och så bara slår man ner den största killen man kan hitta för att förtjäna allas respekt. Alltså baserat på Matildas svar, får jag ändra mitt? Jag tänker välja Cyrodiil från Elder Scrolls 4 och jag skulle bo tillsammans med The Dark Brotherhood. Ja, det är jäklar vad bra den questline. Den, gud, alltså, ja. Mycket bättre än i Skyrim. Pratar vi Oblivion? Ja. Ja. Jag tycker inte om Oblivion överlag, men alltså det finns så finns så bra quests. Jag håller med om att den questen är bra. Mm. Det bästa i Oblivion är Dark Brotherhood. Ja, det finns så bra quests där. I fucking love them. I synnerhet den där då man ska besöka den där festen och man är den enda som har nyckeln till dörren. Ja! Älskar det så mycket. Och i synnerhet när karaktärerna typ buggar loss och typ jag står ensam med en karaktär i ett rum. Jag hugger ner den karaktären. En annan kommer in och bara, åh nej, en av oss har blivit mördade. Men vem kan det vara som ligger bakom detta? Ja, det kan ju vara jag som var ensam med den här personen i rummet, men... Och så lyckas man när det bara är två kvar och du, så lyckas man så övertyga den ena av dem att det är den andra. För det kan ju inte vara jag, för vi är ju så bra kompisar. Och så springer de och mördar den. Ja, det är magiskt. Oh. Ja, det är jättebra. Det är inte alls lika bra Dark Brotherhood questline i Skyrim, tyvärr. Nej, tyvärr inte. Nej, det är inte. Allting annat är bättre i Skyrim dock. Gud vad jag hatade Oblivion-portarna. Ja, den jävla köttvärlden. Ja, dräp mig. Verkligen. Men Jeppe, vart vill du bo? Azeroth, World of Warcraft. Azeroth. Ooh. World of Warcraft. Och jag skulle vara en dvärg. Jag spelar ju som Dwarf Hunter i World of Warcraft. Och jag skulle vilja vara en dvärg sittandes på farstun någonstans med en skummande öl och ha liksom ena handen nedstucken i byxlinningen precis där det är så här lagom fuktigt och varmt. Det skulle vara min grej. Du skulle vara Al Bundy fast i Azeroth. Ja, fast jag skulle inte sälja skor. Jag skulle inte vara riktigt lika butter. Vi kan fortsätta på med Niklas Pialainens fråga. Och då, för han undrar om vi ska roadtrippa. Och vill, då undrar vi han frågar också vilken värld vi roadtrippar i. Men vi struntar i det, för vi har talat om världar så mycket. Vilka tre karaktärer skulle ni, spelkaraktärer skulle ni vilja roadtrippa med? Har ni några, jag kastar ut den nu så får ni alla sitta och tänka lite samtidigt, men samtidigt också svara lite samtidigt så jag inte sätter någon på pottkant. Alltså jag har ju en favoritkaraktär från Life is Strange, Chloe. Hon hade definitivt att följa med mig på en roadtrip. Likadant med Ellie i The Last of Us. Sen om man ska vara lite taktisk så tar man ju med, om man ska ju på roadtrip, om det nu hade varit så att vi hade åkt in en farlig värld så då, så att kanske man ska ha med sig Mercy då, som kan hjälpa till. Både buffa och heala. Precis, jag tänker mest på resten så, när jag dör, inte om jag dör utan när. Men hon måste ha skjutit så många innan, man kanske raiser suspicion på vägen. I alla fall om det är våran värld. Jag tänker mig att man ska ha någon som har mycket cash. Oh ja. Och det är sant. Som man har råd med bensin och fin bil. Sant. Mm. Men har vi någon spelkaraktär? Scrooge McDuck. Jag tänkte precis säga Joakim von Anka. Det räknas definitivt. Det inte, ja. Ja, det är klart det gör. Han är ju med flera spel. Men då får man ju, han skulle ju inte dela med sig av de pengarna. Kanske. Jag tror det hänger mycket på vart det är vi ska. Eller så lägger man honom i bakluckan. Oh ja, så kan man också göra. Ja, det stod inte att det skulle vara frivilligt att de skulle följa med. Exakt. Precis, sitter i baksätet med ballgag och ihopknutna armar bara för att kunna stjäla hans pengar. Ja, annars har vi ju Michael i GTA 5. Ja. Han är lite cash. I alla fall mot slutet i det här spelet. Men han har ju lite i början. Ja, och sen menar jag, han vill man ju inte ha med. Misogyn jävel. Vad menar du? Han är så glad och munter. Du ska Michael och sen Ellie och kommer bli fruktansvärt dålig stämning. Vilket gäng.
Jeppe då, vilka ska du ta med dig? Nu när Matilda drog upp GTA 5 så man skulle ju lite vilja ha med Trevor. Eller hur? Ja, jag tror inte man skulle ha många tråkiga stunder. Nej, inga två dagar skulle vara lika. Vi skulle ju förlora bilen efter första dagen dock. Jag tror väl kanske man skulle förlora livet efter första dagen. Ja, det är också i och för sig. Mest troligen. Men bilen skulle ni åtminstone få en ny varje dag. Ja, ja, det är sant det. Man kanske skulle till och med få flygplan och helikopter och grejer. Så sätt skulle det, va, det skulle hända en del, helt klart. Jag tänker mig huvudrollen i vad heter den GTA-klonen? När man spelar i trean så blir man USA-spelare. Saints Row. Ja, Saints Row. Tänker på Saints Row 4. Ja, precis. Det finns många karaktärer i Saints Row som man skulle kunna ha med sig och få en kul roadtrip med. Typ Keith David. Yes. Ja. Ja, fan. Det blir också... Man vet också att det blir ett bra soundtrack. Oh ja. Ja, det blir det. Och sen har du någon tredje plats då? Vem skulle man ha som nummer tre? Något taktiskt här. Så att man... ja, men typ... Ja, men pengar och beskydd är ju två taktiska val. Ja, pengar... Alltså, Trevor har ju mycket pengar. Och kan ju ge beskydd så sätt. Ja, det är sant, det är sant. Frågan är... Alltså, shit, det där var svårt. Ja, vi går vidare till David så får du ta dina... Vad du har tänkt alltså, på. Alltså, jag är rätt taggad på att ha med Chloe också, tror jag. Inte enbart för att vi har samma hårfärg. Men ja, jag tror det skulle vara trevligt. Hon är så jävla skön. Ja, men det känns som att det är en sån person som skulle kunna sitta tillsammans med en i framsätet liksom, och bara sitta man där och snacka skit medan de andra typ sover. Så känner jag. Men vilken mer? Åh, vilken svår fråga. Är det okej om jag säger Sombra? Det är ju tråkigt. Men jag har kommit inte på något bra svar här. Men hon är cool. Nej, hon är cool. Ja, och på tal om det. Ja. Nu kommer vi ju till det också. På tal om pengar och så vidare. Hon kan ju hacka i princip vad som helst. Vi skulle innebära att hon kan hacka automater, hon kan hacka bilar, hon kan hacka fucking exakt allt. Så det skulle vara väldigt användbart. Man bara åker till någon sån... någon sån elaxbank, ja. Elaxbanks ATM, alltså bankomat, och bara tar. Ja. Det. Då har vi fixat, då har vi, ja men eller hur? Ja, det skulle bli magiskt, tror jag. Men frågan är vem den tredje skulle vara. Det där är nog det svåraste. Det kan vara, jag tänker mig också, det kan vara någon som är redigt duktig på att köra bil. Alltså Colin McRae. Ja. Nej. Lever. Han är jättedöd. Colin McRae är död. Ja. Ja. Han dog i en helikopter och lycka. Vad deppigt det blev. De tog bort hans namn från Colin McRae-spelen. Men de tog inte bort... Ja, sen var det den som blev VCR? Nej, det var det som blev Dirt. Precis. Ah. VRC är ju de officiella rally-världsmästerskapsspelen. Yes. Gud vad jag inte fattar de spelen. Men det har vi gått igenom förut. Ja, Vi går vidare. Och så, Niklas Belagner avslutar med att säga gött att ha er här på Svampriket. Och var redo att varje vecka få flera dumma frågor från det ser vi fram emot. Tack Niklas. Bring it. Yep. Och så då tar vi den sista. Vilka spelgenrer gillar ni mest? Det har varit en bra sån straightforward fråga. Vilken spelgenre gillar du mest, Matilda? Skräck. David. Är skit en genre? Nej. Skit är en status. Det är ett tillstånd. Det är så märkligt. Vad heter det? Det är en sån självplågeri. Ja, jag vet inte varför. Jag vet inte var det gick snett, men det här är jag nu liksom. Jag är masochistisk som fan. Ludde har ju också börjat att requesta dåliga spel till dig. Det här är inte nyttigt för dig, David. Vi måste på något sätt få in dig på att spela bra. Nej. Du har sett vad han har frågat efter till dig, va, David? Nej, eller jag kanske. Obskyra så här japanska rita anime tjejer spel eller vad det är. Åh nej, okej, det vet jag inte om jag är redo för. Tur för alla inblandade.
att Mass Effect Andromeda släpps. Ja, vi kan ju inte lova att det är bra, men vi hoppas. Synd att David måste spela Zelda först. Men okej, ett seriöst svar. Jag tänker säga skräck också. Det är det definitivt bäst. Superbäst till och med. Yes. Jeppe då. Action. Jag torsk på saker där man får skjuta grejer, slå grejer, skära grejer. Och sen så gillar jag som gammal så här 90-tals äventyrs fåntratt, så gillar jag ju även då äventyrsspel. Pick och klickerspelen har ju morfat in till survival horror, och sen så blev det då Telltale-ish-iga spel som jag gillar. Då har vi bara en fråga kvar, och de här två sista frågorna var från också den återkommande kommentaren Erik Birger Karlsson. Om ni var en svamp, vilken sorts svamp skulle ni vara då? Flugsvamp. Giftig och snygg. Exakt. David? Alltså, jag har aldrig riktigt tänkt på vilken min soul shroom är, så att säga. Soul shroom, annars bra. Vi pratade ju faktiskt lite om det du och jag igår, David, när vi spelade. Ja, men vi gjorde ju det, eller hur? Ja. Eller spirit shroom borde det ju kallas, förstått. Ja. Spirit shroom. Ja, ja, men precis. Jag kommer inte fram till någonting då heller. Nej, inte jag. Jag kan ju inga svampar alls. Jag går ju aldrig ut i skogen längre. Kan Johan svamp? Jag bor inte nära en skog längre. Vem fan går ut i skogen? Ja, jag gjorde det förut när jag bodde hemma hos mina föräldrar. Då var det skog överallt. Det är helt galet. Vad gör man i skogen? Det finns ju djur och grejer. Man letar efter svampar. Men är det någon sån creddy-svamp som typ en portabello eller något? Jag har ingen aning om vad det är, men jag tänker säga ja. Det är en stor champignon som man kan till exempel... Jättegod är den. Jag vet att veganer brukar kunna lägga en sån på hamburgaren istället för en... Men jag är ju väldigt god och veganer tycker om mig, så att det passar ju perfekt. Nu börjar vi närma oss slutet här. Jeppe, vilken svamp skulle du vara? Det känns ju som att jag skulle vara någon så här obehaglig sen, så att när man typ sparkar på den så blir det typ ett stort moln av bara rök och bös. En röksvamp. ja, en rök och bös svamp. Du det här, din märkliga självbilden får vi diskutera i framtida poddar, men nu är det så att David och Matilda och Jeppe, ni har fått göra eran svampdebut, eller eran svamppoddsdebut. Mm. Känns det okej? Ja, det tycker jag. Jag håller på att bryta ihop. Precis så här. Det här blir spännande att testa avslutningen då, för att Jeppe, vart kan man hitta oss om man befinner sig till exempel på internet? Man kan till exempel gå in på Twitter, @svampriket. Man kan gå in på svampriket.se. På Instagram finns vi på @svampriket där också. Och sen är det facebook.com/svampriket.se. Och David, om man känner att gud vad bra de är, de borde få pengar av mig, vart ska man röra sig? Då kan man ju röra sig hela vägen till Patreon och donera en valfri summa varje månad, vilket vi skulle uppskatta enormt mycket. Och Matilda, om man säger de där, vad snygga de är. Jag vill se vad de håller på med. Vart borde man bege sig? Antingen går man in på Twitch på Svampriket där också, eller så går man in på YouTube på Svamprikets egna kanal. Oh my god, ni är som gjorda för det. Det är nästan som att vi har gjort det här förut. Det är jag nästan så. Det här lät jävligt inrepeterat, men det var det faktiskt inte. Nej, det var inte. Någonting. Det var det jag tyckte. Jag är så nöjd med er. Vet ni vad? Ni har lyckats. Vi är färdiga. Ha en underbar kväll och en fortsatt trevlig vecka. Samma. Chip.
min rygg håller på liksom att gå av i två bitar.